Vikings webb-tv presenteras av Grattis, var dag. Välkomna till Studio 46 efter Ladies Night-matchen emot Mörrum som vi tyvärr förlorade efter sudden death med 4-3. Jag står här med Jesper Porsefjord nummer 38. Jesper, vad är dina tankar om dagens match mot Mörrum? Startar väldigt dåligt, tyvärr. Första 10 är under all kritik. Vi får inte ut puckarna eller någonting. Sen kommer vi igång, vi får några energibyten. Tar över matchen lite smått, fortsätter andra perioden, men bra frenesi och glädje i spelet. Tredje perioden får de in två skitmål som förändrar matchbilden lite. Sen kvitterar vi på tyvärr en förlust i sudden death. Ni tappade i tredje perioden, så kändes det som att ni hade rätt bra kontroll på matchen ändå. Ni tappade 2-1 till 3-2 under två minuter. Hur gick tankarna då? Det är lite det som är tjusningen i hockey också, att det kan hända vad som helst under hur kort tid som helst. Men ja, alltså det är alltid tufft att tappa två mål på så kort tid. Men det är många ledare i laget och man märker att det är många som tar tag i det och pushar på grabbarna. Det är inte över förrän klockan ringer. Är du ändå nöjd? Får du säga nöjd med dagens insats, eller hur kändes det där ute? Ja, vi gör ju 40-45 minuters bra jobb. Räckte inte idag tyvärr. Vi strävar efter 60 minuters hårt jobb med en match. Så det är helt okej. Nöjd med de två sista perioderna. Vi tar nya tag, så väntar Halmstad borta på onsdag. Då hoppas vi väldigt mycket på 3 poäng. Då blir det 3 poäng. Vi kan garantera det. Tack så mycket för det. Lycka till. Tack. Då har vi även fått in Emil Mårtensson hit till studion. Emil, detta var din sista match i Nybro-tröjan. Berätta lite om din tid som du har haft här i Nybro. Ja, men det har varit roligt faktiskt. Välkomna till Studio 46 efter Ladies Night. Sen har vi väl vänt lite på den trenden kanske. Vi tog första borta segern och lite så tagit på poängen. Och jag tror några matcher på rad här nu då. Förutom 19-matchen som är en plump där. Men annars har det gått bra. Vad ska du göra nu framöver? Nu ska jag flytta hem till Ockerbo och börja jobba där. Och så ska jag plugga lite på distans, och efter jul så kommer jag börja plugga igen i Gävle. Vi får tacka så mycket för din tid här. Det var kul att se dig här. Tråkigt att det inte blev någon förlängning, men vi får önska dig stort lycka till i framtiden. Ja, tack så mycket. Då ska vi gå igenom omgångens resultat i Division 1 F, och de ser ut som följande. Nybro Vikings Mörrum då, som sagt, 3-4 efter sudden death eller förlängning. Kungen Nittorp slutade 2-1. Borås Helsingborg slutade 3-4 den matchen också, men efter straffar. Och Kallinge Ronneby slog Kristianstad med 3-0. Och sen Panten Halmstad 3-4 där också. Det var ett gångbart resultat ikväll. Det var 3-4 där också, och Halmstad vann där efter straffar. Och tabellen går vi till, och som ser ut som följande. Att Kallinge-Ronneby fortfarande leder serien på 45 poäng. Mörrum, Olofström och Kristianstad följer på de allettan platserna. Efter det så har Vittaby Nybro där på sjätte plats med 22 poäng. En match mer spelad än alla övriga lag utom Panten. 4 poäng har vi nu upp till Halmstad på femte platsen. 1 poäng idag, tyvärr inte mer, men helt okej i alla fall. Det var allt jag hade att bjuda på för idag, och vi får tacka för denna afton. Ladies Night-kväll har det ju varit i Victoriahallen, trots förlusten 4-3 efter sadden, men vi tar nya tag. Tack för idag.